men det var ett tag sedan. Jag tror att det var vecka 38 faktiskt. Men lillebror som han hette, eller han hette ju Benny, han ju kom ut. Och nu är han här. Av integritetsskäl så visar jag inte mina barn i sociala medier. De kan få vara med någon gång ibland om det är någon så här omslagsplåtning eller så, men jag vill inte ha det här regelbundna exponeringen av barn på sociala medier, för jag tänker bara så här, vet inte, de måste ju kunna säga ja eller nej själva, och kan de inte det så är svaret nej, tänker jag. Om man inte förstår vidden av att ett antal tusen får se en, så är det ju svårt att bara ta sig den fram, ja, friheten, det är så jag tänker i alla fall. Men strunt i det, det skulle inte handla om integritet, utan det skulle handla om vad som hände sen. Han kom ut lite tidigare, några dagar för tidigt. Och förlossningen gick bra. Jag har skrivit min förlossningsberättelse. Men det som hände var ju lite läskigt. Det var ju bland annat så gick hans hjärtljud ner. Och det var helt tyst i 30 sekunder. Så då fick jag ställa mig på alla fyra. Och då mådde han bättre. Och sen när vattnet gick, eller det fick de fixa liksom så att det gick, så bara gled han nästan ut hela vägen. Men när han kom ut, när jag kryssade ut han och huvudet var ute, så var navelsträngen ute. Eller den var runt hans hals alldeles svår, så först fick de inte ut honom. Men till slut så fick de det. Det var ganska läskigt, men det tog 1,5 timme. Och det är min erfarenhet i alla fall, att andra och tredje barn gick ju väldigt snabbt, alltså, till skillnad mot första. Jag vet inte, man är väl slapp helt enkelt. Det kändes ibland att man skulle nysa utan. Benny var arbetsnamnet, men han heter Pascal. Vi kollade på Narcos Escobar-serien. Och så läste vi bara namnen i eftertexterna. Och så läste jag Pascal högt. Mm. Och Gustav bara, åh Pascal, ascoolt ju. Men det ville jag att Evelyn skulle heta förut. Men det tyckte Gustav var ett killnamn då. Så vi tror att jag hade kvar det. Pascal har... hur ser du ut, Pascal? Du är, ser ut som en bebis. Men han fick inga brasilianska gener. Så att han är ganska ljus. Det är ju så när man är blandad, som jag, som en svart mamma och en vit pappa. Tydligen släpper man ifrån sig antingen svart eller vit igen. Så det är 50% chans att få ett brunt eller ett vitt barn. Inte det ganska coolt? Jag trodde alltid att den mörka genen var dominant. Men jag har ju både och. Så att Matteo blev blond och blåögd. Evelyn blev blond och blåögd. Och Pascal verkar bli detsamma. Han är lite mörkhårig i nacken. Men det finns inget pigment här. Och folk säger såhär, det kommer. Jag kan berätta att det gör det inte. Så på sommaren när jag blir extra brun så tror alla att jag är nanny till mina barn. Hur kul är det liksom? Så jag hoppades ju lite på att han skulle få lite mörkt pigment för att folk skulle se att det var min. Men det fina är att de får i alla fall krulligt hår. Det har alla våra barn. Men de har fått mina svenska gener. Visst är det konstigt? Mina kusiner, Lucette och Vendu, de har... varsin son som är blond och blåögd och varsin dotter som är brunhårig och brun och brunögd. Det är, alltså genetiken är så spännande. Vi måste uppdatera undervisningen där. Men visst är det spännande att folk tror att jag är nanny. Men när det är en vit person med bruna barn, då tror de att barnen är adopterade. En gång trodde de att jag hade kidnappat Evelyn. Det var en kvinna i hissen i Spanien som bara... Hon kunde inte spanska, så hon sa, you're so dark and she is, the child is white. Jag bara, yeah, I know. Hon bara, yeah, why? Jag bara, that's genetics. It's my daughter. Och hon bara, men hur kan det vara din dotter? Du är ju brun och hon är vit. Jag bara, ah, fast jag är halvsvensk. Och då tittar kvinnan på mig och hon bara, jag är dansk, prat svensk. Så hon sen skulle kolla mig. Jag bara, nej, men alltså jag är svensk, jag börjar prata svenska. Och hon kollade på mig så här jätteskeptiskt. Och då fick jag förklara genetiken för henne. Jag var ju glad att hon var lite orolig. Alltså visade lite civilkurage. Där kom den. Det var faktiskt inte jag, det var Pascal. Pascal, har du ingen hyfs? Kan vi prata om pruttar i offentligheten? Alltså att man måste så här, att de bara pruttar. Man kan så här prutta, kräkas,
rapa. Och sen så ler han. Varför började jag prata om genetik? Men sen så pruttade du mitt i allt det hela. Så vi kanske kan, du kanske tyckte det var skit på det här med genetik. Skitsamma. Han är min. Och han är jättefin. Och du är ljus. Och mamma är mörk. Och allt är som det ska.